alla glada. Nu ska jag spela hönsafötter. Och det blir fiol 1 och flöjt 1. Och hönsafötter kommer bestå av två delar kan man säga. En sångdel och en speldel. I sångdelen så kommer vi börja med pits. Och i speldelen så spelar vi melodi. Den låter så här. Så vi börjar alltså i D-dur och vi börjar på D med tredje fingret. Och sen har vi ett A med tredje fingret. Och jag tänker de som spelar flöjt får försöka härma ett pizzicato med små korta toner. Precis. Bom, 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 bom. Så här kommer det lite långsamt första varvet och Mattias han sjunger lite till för det kommer vara sång till det. 1, 2, 3, 4. Så bara tredje fingret här hela vägen. På A och E-string. En lös sträng. Och en liten nedgång. Så kommer vi spela stråket och låter det så här.